Dokumenten i lagstiftningsprocessen. Här ser du en förenklad bild av lagstiftningsprocessen. Regeringen tar fram ett förslag till ny lag, riksdagen beslutar om förslaget och slutligen verkställer regeringen riksdagens beslut. Riksdagen deltar också i EU:s lagstiftningsprocess genom att på olika sätt behandla lagförslag från EU-kommissionen. Men i den här genomgången kommer vi att fokusera på de svenska aktörerna i riksdag och regering. I denna film kommer vi att ge en fördjupad förståelse av lagstiftningsprocessen och de dokument som skapas i den. Det som kallas för riksdagstrycket. Regeringen tillsätter en utredning. Innan regeringen föreslår en ny lag för riksdagen utreds frågan. Detta sker genom att en utredning tillsätts via ett departement. En sådan utredning kallas också för en kommitté. En kommitté består ofta av sakkunniga på området. Om riksdagsledamöter ingår i kommittén så kallas den för en parlamentarisk kommitté. Ibland lämnar regeringen uppdraget till en enda person, en enmansutredning. Kommittédirektiv. Utredningen får ett direktiv från regeringen, ett så kallat kommittédirektiv. Detta dokument är det första dokumentet i lagstiftningsprocessen. I kommittédirektivet talar regeringen om vad utredningen ska undersöka och när den ska vara klar. Under uppdragets gång kan regeringen också utfärda tilläggsdirektiv. Tilläggsdirektiven är ofta ett sätt att utvidga uppdraget och på så vis förlänga tiden för uppdraget. Kommittéberättelsen. I kommittéberättelsen finns mer information om utredningarna. Detta dokument ingår inte i lagstiftningskedjans dokument utan är en årlig skrivelse från regeringen. Numera är det alltid skrivelse nummer 103. I kommittéberättelsen hittar du uppgifterna om vilka utredningar som pågår och vilka som har blivit klara under året. Du hittar också information om vilka som sitter i kommittén när den ska vara klar med sitt arbete och en hänvisning till utredningens direktiv samt vilka rapporter utredningen har lämnat. SOU-DS. När kommittén är färdig med sin utredning publiceras den i Statens offentliga utredningar, SOU. Utredningar kan även göras inom regeringskansliet. När regeringen har utrett en fråga kan den publicera sina slutsatser och förslag i departementsserien, DS. Remissinstanser och remissyttranden. Den färdiga utredningen går på remiss till myndigheter, organisationer och andra intressenter. Även allmänheten har rätt att lämna synpunkter. Remissinstanserna lämnar in synpunkter till regeringen. Du återfinner dessa remissyttranden på det departement som ansvarar för utredningen. Äldre remissyttrande finns på regeringskansliets arkiv och det allra äldsta finns på Riksarkivet. Lagrådsremiss och lagrådsyttrande. När regeringen har tagit del av utredningen och remissinstansernas synpunkter skrivs ett förslag på ny lagstiftning. Innan förslaget lämnas in till riksdagen skickas det till lagrådet för granskning. Denna lagrådsremiss är nästa dokument i lagstiftningsprocessen. Lagrådsyttrandet är lagrådets svar på lagrådsremissen. Du hittar det oftast i propositionen samt på lagrådets webbsida. När lagrådets yttrande är inhämtat färdigställs propositionen. Propositioner. Propositionen är regeringens förslag till ändrad eller ny lagtext samt motiv. Propositionen innehåller också en historik över ärendet med information om eventuella utredningar och deras slutsatser. Oftast finns det också en lista över vilka som har varit remissinstanser samt en sammanfattning av deras remissvar. När propositionen överlämnas till riksdagen anmäls den i kammaren och sedan får ledamöterna lägga motioner på propositionen. Skrivelser från regeringen. Regeringen lämnar inte bara propositioner till riksdagen utan även skrivelser som inte innehåller något förslag till riksdagsbeslut. Det kan till exempel röra sig om redogörelser för vissa verksamhetsområden eller att regeringen meddelar riksdagen sin åsikt i en fråga. I riksdagstrycket hittar du dem tillsammans med propositionerna. Motioner. Motioner innehåller ledamöters förslag på hur riksdagen borde besluta i en viss fråga samt oftast ett motiv till detta förslag. Motioner som följer på propositioner måste beröra samma ämne.
Motionstiden för följdmotioner är i regel 15 dagar från att propositionen har lämnats till riksdagen. Under den period som kallas den allmänna motionstiden, som innefaller i samband med riksdagens öppnande, kan ledamöterna motionera om vilka ärenden de vill. Allmänna motionstiden infaller från och med riksmötets öppnande till 15 dagar efter att budgetpropositionen har lämnats. Motionerna är oftast mycket tunnare än propositionerna. Ofta rör det sig om bara någon enstaka sida. Det är intressanta eftersom det här kan se en ledamots eller ett partis åsikt i en fråga. Partimotionerna brukar ses som viktigare eftersom de uttrycker hela partigruppens åsikt i en fråga. Dessa motioner är undertecknade av partiledaren. Eftersom regeringen oftast har en majoritet för det förslag som lämnas i propositionen så avslås de flesta motionerna. Propositioner och motioner lämnas till utskotten. Riksdagen kan inte fatta beslut om propositioner och motioner på en gång. De flesta ärenden eller förslag till beslut som inkommit till riksdagen måste beredas först. Beredningen sker i något eller några av riksdagens 15 utskott. Det finns ett par undantag för ärenden som inte bereds i utskott. Talmannens förslag på ny statsminister, yrkande om folkomröstning och yrkande om misstroendeförklaring. Partigruppen. När det har avgjorts i vilket eller vilka utskott som ett ärende ska beredas i, läser de ledamöter som sitter i det aktuella utskottet in sig på ärendet och föredrar det inför partigruppen. Därefter beslutar partigruppen hur ledamöterna ska ställa sig i ärendet, det vill säga vilken linje utskottsrepresentanterna ska driva och hur partiets ledamöter ska rösta i kammaren. Dessa möten är inte offentliga. Utskottsbetänkande. Utskotten sammanträder sedan och tar fram ett utskottsbetänkande, vilket är nästa dokument i lagstiftningskedjan. I utskottsbetänkandet sammanfattas propositionen och de eventuella motionerna. I betänkandet hittar du oftast, liksom i propositionen, en kort historik över vad som har hänt i ärendet. Betänkandet redovisar utskottets åsikter och utskottets förslag på hur riksdagen bör besluta. Utskottets minoritet kan lämna reservationer mot utskottets förslag till beslut. Dessa reservationer återfinner du också i betänkandet. Det är alltså utskottsbetänkandet som riksdagen fattar beslut om. Utskottets förslag är indelat i olika punkter med förslag om hur riksdagen ska besluta om yrkanden i motioner och propositioner. Oftast får propositionens yrkande stöd i utskottets betänkande, eftersom regeringen har stöd från en majoritet av utskottet. Det händer dock att utskottet föreslår något annat än vad regeringen har tyckt i sin proposition. Om inte alla yrkanden i propositionen går igenom utskottet oförändrade heter det att utskottet delvis har bifallit propositionen. Ärendet tas upp i kammaren. Utskottsbetänkandet lämnas över till kammaren och ledamöterna får en viss tid på sig att sätta sig in i ärendet innan de röstar om betänkandet. I praktiken är det svårt för alla ledamöter att känna till allt om alla ämnen. Därför är det redan bestämt i förväg via partigruppsmöten och i utskottet hur de ska rösta. Innan riksdagen fattar beslut hålls det ofta en debatt i kammaren. Då deltar vanligtvis enbart ledamöter från det utskott som behandlat förslagen. Debatten är ett sätt för ledamöter och partier att redovisa sina åsikter i en viss fråga inför allmänheten. Vid votering röstar ledamöterna om de olika punkterna i utskottsbetänkandet. Votering genomförs endast om det finns en reservation, ett motförslag till utskottets förslag. Om det inte finns någon reservation tas beslutet med acklamation utan votering. De flesta punkter tas med acklamation och de allra flesta beslut leder till att utskottets förslag får bifall. Protokoll. Allt som händer i kammaren förs in i protokollet. Här hittar du både anföranden och resultatet av omröstningar. Det räcker inte med protokollet för att se vad ledamöterna röstat om, utan även utskottsbetänkandet behövs. Även interpellationer och frågor samt svaren på dessa finns med i protokollet. Interpellationer är frågor som ställs till statsråd. Interpellationen lämnas först skriftligt till riksdagens kammarkansli och får även ett skriftligt svar. I debatten som följer på interpellationssvaret kan fler ledamöter än interpellanten delta.
Skriftliga frågor besvaras skriftligt via kammarkansliet. Frågorna är till skillnad mot interpellationerna endast ett utbyte mellan frågeställaren och statsrådet. På torsdagar finns även en frågestund. Vid frågestunden svarar ministrar i regeringen på kortare frågor från riksdagsledamöterna direkt i kammaren. Riksdagsskrivelse. När beslut har fattats i kammaren meddelas regeringen detta i en riksdagsskrivelse. Riksdagsskrivelsen är mycket kort och innehåller bara information om att riksdagen har beslutat i ärendet, men egentligen ingen övrig information om beslutet eller om de olika förslagens innehåll. Regeringen utfärdar lagar. Nu är alltså ärendet tillbaka hos regeringen som ska utföra åtgärder i enlighet med riksdagens beslut. När det gäller lagstiftning innebär det att utfärda en lag. Svensk författningssamling, SFS. Den nya lagtexten publiceras i Svensk författningssamling, vilket förkortas SFS. Förutom lagtexten hittar du också en hänvisning till propositionen, utskottsbetänkandet och riksdagsskrivelsen i en not längst ned på första sidan i SFS:en. Sist i lagen finns information om när den ska träda i kraft. I SFS publiceras även samtliga svenska lagändringar. SFS och lagboken. De lagböcker som ges ut av olika bokförlag är inga officiella publikationer utan ges ut på privat initiativ och innehåller endast ett urval av lagar. I lagböckerna hittar du de så kallade konsoliderade lagarna, det vill säga den då aktuella lagen med införda ändringar. Också på riksdagens webbplats hittar du de konsoliderade lagarna. Vill du veta hur en lag såg ut ursprungligen behöver du titta i Svensk författningssamling. Grundlagar. Sverige har 4 grundlagar som står över de andra lagarna. Grundlagarna är regeringsformen, successionsordningen, tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Ett lands grundlagar eller dess konstitution kan sägas utgöra samhällets spelregler och andra lagar får inte gå emot grundlagarna. För att ändra en grundlag krävs det att riksdagen fattar 2 likalydande beslut om ändringen samt att det hålls ett riksdagsval mellan dessa beslut. Ändringsförfattningar. En lag ändras genom att en ny lag stiftas. Det görs genom en så kallad ändringsförfattning. Ofta ändras inte hela lagen utan bara några paragrafer. I ändringsförfattningen ser du vilka paragrafer som ändrats, upphävts eller flyttats. Alla lagar, även ändringsförfattningar, får ett eget unikt SFS-nummer. Förordningar. En förordning är oftast mer detaljerad än en lag och används för att precisera lagens mer allmänt hållna regler. Regeringen får utfärda en förordning utan att riksdagen har fattat något beslut. Regeringen kan utfärda förordningar i 2 fall. För det första inom vissa områden som specificerats i regeringsformen. För det andra, om riksdagen i en lag ger regeringen rätt att utfärda en förordning inom ett begränsat område. Även förordningar ingår i Svensk författningssamling och är insprängda bland lagarna och numreras på samma sätt som lagarna. Ibland finns ett så kallat förordningsmotiv där regeringen motiverar förordningen. Om det finns ett sådant motiv brukar det anges i en fotnot i förordningen. Förordningsmotiven hittar du i en separat serie. Föreskrifter och allmänna råd. Riksdag och regering har gett vissa statliga myndigheter rätt att besluta om föreskrifter inom sitt verksamhetsområde. Föreskrifterna publiceras i den författningssamling som hör till aktuell myndighet. Du hittar dem oftast på myndighetens webbsida. Myndigheter kan också utfärda allmänna råd. Även Sveriges kommuner har rätt att utfärda lokala föreskrifter. I många fall rör det sig även här om preciseringar. Det kan till exempel röra sig om lokala miljö- och trafikföreskrifter. Normhierarki. Mellan grundlagar, lagar, förordningar och föreskrifter råder en hierarki, där en författning på lägre nivå inte får gå emot dem på högre nivå. Rättsakter från EU. Vid sidan av detta har vi också de rättsakter som kommer från EU.
I och med att medlemsstaterna deltar i EUs lagstiftningsprocess har riksdag och regering och deras motsvarigheter i de andra medlemsstaterna varit delaktiga i att utforma dessa rättsakter. Här kan man i allmänhet tala om två typer. Dels förordningar som gäller direkt i alla EU-länder. Dels direktiv som måste implementeras i varje lands egen lagstiftning. I det senare fallet kan varje land själv bestämma på vilket sätt direktivet ska införlivas. Även dessa rättsakter måste vi alltså rätta oss efter. Avslutningsvis. För att på bästa sätt kunna söka i riksdagstryckets olika dokument underlättar det alltså att känna till lagstiftningsprocessen och i vilken ordning dokumenten skapats.